Då ska vi se här, det diagrammet, det visar åldern för svenska män och kvinnor när de får sin första hjärtinfarkt. Och jag ska avläsa och tolka P2,5 för kvinnor. Och jag tar då och skriver P2,5 lika med och så ser jag var någonstans det blir. Och eftersom de högsta och lägsta åldrarna inte är med i figuren så har jag P2,5 här. Och då går jag ner och läser av det där då och det där tycker jag verkar vara 49 år. Så 49 år. Så. Och det betyder då att P2,5 är 49 år. Det betyder då att 2,5% av de kvinnor som får en hjärtinfarkt får hjärtinfarkten före 49 års ålder. Så jag skriver så här att 2,5% av de kvinnor som får en hjärtinfarkt får sin första då hjärtinfarkt före 49 års ålder.